allihopa och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag tänkte börja med att tacka er alla för den positiva feedbacken och alla snälla kommentarer som jag har fått på min förra vlogg. För att helt ärligt så var jag typ lite rädd när jag skulle lägga upp den eftersom att jag liksom inte hade vloggat på så himla länge, så jag visste inte om någon skulle kolla, om ni skulle tycka om det och så vidare och så vidare. Men alla ni har varit jättesnälla, så att jag blir verkligen superglad och det ger mig motivation att fortsätta vlogga. Så här är jag nu tillbaks igen. Nu var det cirka 2 veckor sedan jag vloggade senast, men jag har verkligen inte haft tid för att jag har jobbat varenda dag sedan jag la upp min senaste video. Jag var ledig dagen innan min födelsedag och på min födelsedag, och sen dess har jag jobbat varje dag. Och anledningen till, och det var typ 2 veckor sedan. Och anledningen till det är att jag har jobbat på Fashion Week. För er som inte har koll så har jag under 2 års tid snart, eller 1 år, 1,5, jag vet inte, 4 gånger om året jobbat med ett haute couture-klädmärke som heter Marquesa på deras Paris Fashion Week, i deras showroom. Och så det gjorde jag nu den här veckan, och jag har filmat lite, några klipp, men jag filmade inte så mycket för att jag har faktiskt gjort en hel video dedikerad till när jag jobbar på Paris Fashion Week förra året. Så att jag tänkte länka den i beskrivningen så kan ni kolla på hela den videon där jag förklarar lite mer vad jag gör och så. Men nu så har jag bara filmat några små klipp som jag tänkte lägga in efter det här. Men jag har liksom inte filmat så jättemycket, så att jag rekommenderar starkt att ni går in och följer mig på Instagram som är stefani.jh. För att jag lägger alltid upp många stories från Fashion Week, och den här gången så provade jag även haute couture-klänningar. Alltså, jag tror jag drömmer. Jag tror jag filmar ett kort klipp nu liksom i videon, men jag har i alla fall lagt upp massa bilder på Instagram när jag står och posar liksom i mina 100 000 kronors klänningar. Så jag tycker ni borde kolla in det, för att det är en sjuk grej enligt mig. Och jag tyckte faktiskt bilderna blev ganska bra. Men ja, så att kolla in min Instagram. Jag har sparat alla mina stories i höjdpunkten, och där ser ni även alla mina gamla Fashion Week stories. Så jag har ju då jobbat 40 timmar de här 5 dagarna under Fashion Week. Jag tror det är mer än 40 timmar. Och sen så har jag inte tagit ledigt från mina 2 andra jobb. För att jag har 2 andra jobb. Jag jobbar på ett café och på en restaurang. Och jag har liksom inte tagit ledigt för Fashion Week. Så att jag har bara tryckt ihop alla mina pass innan och efter. Så jag har då alltså jobbat hela tiden. Och jag jobbar idag, jag jobbar imorgon, jag jobbar på lördag och söndag och måndag och tisdag. Och sen, se på fan, då har jag en ledig dag. Och då ska jag göra absolut ingenting. Så nu dock, så jag har varit och tränat. Det är därför jag ser lite ofräsch ut. Och nu om 10 minuter, det är därför jag pratar lite snabbt, så kommer min frisör hit. Då kanske ni tänker, what the fuck, varför kommer din frisör hit? Det är faktiskt en svensk tjej som har jobbat på en frisörsalong i 20 år typ, så att hon är legit. Men nu så bor hon i Paris och liksom åker hem till folk och fixar deras hår. Och eftersom att hon är svensk så litar jag på henne till mitt skandinaviska skithår. Så jag ska slinga min utväxt, och nu är det ju då inte så jävla fräscht. Snäljare som ska få henne att hålla på och pilla i det här. Men ja, ni ser att min utväxt är ganska rejäl. Så då ska jag slinga upp den. Jag tror inte jag ska klippa mig, för jag orkar inte riktigt. Men det är planen nu. Och sen så ikväll så jobbar jag. Så att ni kan få se mina Fashion Week-klipp medan jag fixar håret. Och sen så får ni se hur det blir efter. Nu ska vi alltså på team dinner.
Och så där blev det. Nu ser det väldigt, väldigt blont ut. För att det är precis fönat och jag står i fönstret. Så det är väldigt, liksom, väldigt ljust. Men jag har i alla fall ingen utväxt längre. Så det är väldigt skönt. Jag blev väldigt nöjd. Men lite ovant. Alltid ovant när jag blir så himla blond, liksom. Nu så ska jag göra... jag har precis gjort lite lunch. I form av gröt. Vilket är min lat lunch som jag alltid gör. Och sen så ska jag gå och jobba. Fantastiska gröt som man knappt ser. För att jag har täckt den med äpple. Men jag lovar att den är här under. Jag har gröt med kanel, massa jordnötssmör, ett helt äpple. Och sen så har jag faktiskt krossat en så här typ pepparkaka på, för att jag är extra. Så ska jag äta det, kolla på lite YouTube och sen så ska jag jobba. Jag kan inte jobba. Morning workout. Nej, fucked up. Det är så svårt att ölla. Hallå, idag är det fredag och jag är nu på väg till jobbet. Det är fint väder men piss kallt. Men jag tänkte bara flika in och säga god morgon. Och jag möts som vanligt på morgonen av härliga polispatruller. För att det har sedan 2 månader pågått strejker i Paris som fuckar upp bokstavligen allt. Ingen kommunaltransport, liksom vägar som är stängda. Så att jag kan visa lite här mitt emot mig. Här har vi härliga små trupper. Ska vi se om vi kan få möta några poliser. De är snälla, men vad? Alltså bokstavligen hundratals, liksom överallt. Oj, jag är rädd att filma dem, men det är everywhere. Alltså det tar verkligen inte slut. Hela vägen till jobbet. Och jag har en halvtimmes promenad. Och jag kommer liksom inte uttala mig om politiska situationen. För att det är ju liksom, alla har väldigt olika åsikter. Men det enda jag bidrar med är att det är smått irriterande. Det som sker just nu. För att det påverkar alla väldigt negativt. Och jag jobbar precis bredvid ett stort torg som heter Republik. Som är liksom vi torg för demonstrationer. Så här brukar det alltid vara kaos. Så vi ska se. Ja, yeah, they're going at it. Härligt. Det verkar ändå vara ganska glad stämning. Liksom alla lyssnar på musik och grejer. Det var allt för nyhetsreporten Steffi. Här har vi fortfarande en massa polisbilar. Det känns tryggt. Jag ber om ursäkt för en sjukt osammanhängande vlogg. Men jag är fortfarande lite sådär ny på det här. Eller I'm getting back to it. Dålig. Så håller jag handen. Nu så ska jag iväg och träffa min kompis Hedvig på en fika. Hon är norsk. Men vi kommunicerar ändå på vardera språk och det går ganska bra. Och sen ikväll så ska jag jobba. Jag har precis tvättat håret om det ser lite skevt ut. Men egentligen anledningen till varför jag filmade det här klippet är för att visa er hur otroligt fin utsikt vi har. Jag menar... Va? Va? Vad säger ni? Inte så illa, eller hur? Men nu kommer jag missa solnedgången precis. Det hade varit nice att få det på film, men ja. Nu så, förlåt för att alltså jag är verkligen everywhere and nowhere i den här videon, men jag tänker att det får vara lite så här ser mitt liv ut i väldigt generellt. Jag är i alla fall på mitt tredje jobb just nu, som tack gode gud är slut snart. Jag jobbar idag och imorgon och sen så är det liksom done, för att det här är en pop-up café som är med APC, klädmärket APC. Så de har haft öppet i 2,5 månader och haft ett café och jag har stått och gjort kaffe och sålt kakor typ. Men det är så fucking tråkigt för det är inga här. Alltså det är, vi har 0 kunder. Liksom vi kan gå en hel dag och tjäna liksom 700 spänn. Och vi är 3 anställda. Man bara,
vet inte riktigt hur det går ihop. Så jag spenderar typ min dag med att sitta här i vårt kök som är liksom bakom kaféet. Kolla på serier, typ plugga lite, chillar, kollar Instagram ungefär 400 gånger om dagen. Så det är rätt tråkigt, så jag är ganska glad att det tar slut snart. Men det bästa med det här jobbet var att man fick en hel outfit, vilket ändå är ganska trevligt för att deras kläder är ändå rätt dyra, så att fick en sweater, en t-shirt som ser ut så här. Jag kan inte ta upp min tröja, den här, ett par jeans och ett par sneakers. Nu har jag kommit hem och står och lagar lite middag. Jag ska iväg och boxas med Freja. Jag är typ lite nervös för att jag har inte gått på någon typ av så här klassträning på så länge. Jag tränar bara liksom själv på gymmet, så att jag hoppas inte att jag kommer dö. Jag har på mig en jätteful sport-BH från Victoria's Secret, men det var den enda som var ren. Och står som sagt och gör lite mat. Jag gör quinoa, grönkål, jag gör en overnight oats till imorgon. Jag gör kikärtor i ugn och ska lägga till feta, ost, gurka och tomat. Jag tänkte äta det när det är klart och sen spara hälften till en matlåda imorgon. Men alltså, lol på mig. Jag fick precis ett samtal av Frejas chef, eller Frejas manager på kaféet där hon jobbar. Som bara, hej Steffi, vad gör du på onsdag? Jag bara, ja, onsdag är då min första lediga dag på 3 veckor innan jag börjar jobba igen torsdag, fredag, lördag, söndag. Han bara, ah nice, då är du ledig, du vill inte jobba. Jag bara, absolut. För jag har redan jobbat på det kaféet några gånger när de behöver extra hjälp, så att det var därför han ringde mig. Och jag som inte kan säga nej, sa ja. Så att radera alla gånger när jag har sagt att jag kommer vara ledig på onsdag, för att det kommer jag inte. Så nu kommer jag jobba i en månad utan paus istället. Det är kul, jag älskar mitt liv. Alltså oh my god, jag är så fucking imponerad med mig själv. Vilken jävla måltid. Denny. Alltså jag har, det här hela min, det enda jag gör i mina klipp är tummen upp i en spegel. Jag bara, sorry, förlåt allihopa. Okej, nu kör vi. Tagga. Det är jättefancy här. Men fan! Coolt! Jag vet inte vad S står för om det. Jag måste sätta håret. Ja. Jag menar bara, vem ska du köra först? Jag först. Okay. Mål. Så där, nu är det dagen efter. Jag är på sista dagen på världens tråkigaste jobb. Men jag tänkte avsluta vloggen här för att det kommer inte hända något mer intressant. Jag kommer bara fortsätta jobba i en evighet. Men jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Jag vet att den har varit lite överallt, men det är som mitt liv är. Glöm inte att ge den en tumme upp och prenumerera på min kanal. Och främst av allt, följ mig på Instagram, för där får ni mer daglig uppdatering än här. Puss, vi ses i nästa video.